Sitt, inte ligg. Sitt. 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 Ja. Vad gör du? Upp. Upp. Så. Sitt. Ja. Sitt. Alltså. Upp. Upp. Sitt. Så. Så är jag. Upp. Sitt. Sitt. Alltså vad är det för fel? Sitt. Alltså. Sitt. Upp. Ja, du sitter i alla fall. Ja, men inte normalt. Alltså. Och så sitter vi. Så. Ena tassen är rätt. Så. Ja. Så där, titta. Vad duktig du är. Men du är duktig. Du är duktig, Doris. Nu sitter du inte ens normalt längre. Och vad glider. Du kan sluta filma nu. Alltså, hur fan sitter du, människa? Okej, du är ingen människa.